Hej allihopa och välkommen tillbaka till Slap City. Hallå! Jag och kapten B blev sugna på att släppa varandra. Jajamensan, nu ska vi släpas. Ja, men det var så kul för de hörde av sig från developers. De har faktiskt gjort en ny uppdatering nu. Ja. Så de har en ny fancy gubbe som du får gilla. Oh, yes. Så tänkte vi köra lite, det var ju som en rolig mode med fotbollsgrejer. Men vi börjar kanske med det vanliga. Du verkar vara hur... Så kör vanligt battle. Okej, okay. Ja. Åh! Den här! Varför kom inte jag in nu då? Är inte du med? Nej, gick du inte in på Versus? Jo, det är Versus, tror jag. Men varför kan inte jag komma in varför då? Varför inte... Varför står du off här för? Nu är du med! Nej! Jag ska ju. Det här... det är business casual, man. Ja, mycket stilig. Och då kan man vara business cashman eller besiege castleman. Åh, guldmannen! Och kolla, vad roligt! Vad så roliga! Det här är typ jag! Jag ska vara guldmannen. Ja. Men vi måste ju ha en computer och en computer. Men, inte kan han... Nej, det här är jag. Nu tar det där vi, är du. Någon måtta får vara. Då tar vi it'll do istället. Yeah. Så, fantastiskt. Och de kan vara okej. För jag kommer inte ihåg vad mina save. Däremot, vänta, hur var det man la in namn? Vadå? Ja, just det. Har inte lagt in namn på något sätt? Du hade ju på något... Du var ju smart. Var jag smart förra gången? Ja. Det känner jag inte igen. Men det var jag säkert. Men vad var det man gjorde? Det kanske inte spelar roll. Det kanske inte spelar roll. Vi kör bara. Hoppa kör. In. Hoppa okay. Nu sticker vi. Nu fightar vi. Jag vill inte vara Skövde igen. Nu ska vi vara... Okej. Okay. De har ändrat nu. De måste finns, finns det nya? Ja, för det har kommit så här många nya. Förut var de som en trekant så här. Eller en diamant menar jag. Den här känner jag inte igen. Nej, men, Bear Mine. Björngrottan. Björngrottan. Jag är redo. Ja. Nu är fight. Jag är redo för allt. Det är slagsmål till döden. Till döden skiljer oss åt. Doken! Och jag har en sköld. Han sätter sin stol. Ursäkta. Yeah. Han går och håller i sina hängselbyxor. Åh nej, au. Hängslarna. Vänta, hur tusan? Oh my god, jag kan inte hoppa. Jaha, nu. Okej, okay, my bad. Ursäkta. Jag lyfter upp och sen slår jag ner. Lyfter upp, slår ner. Men det är precis som min personlighet som bara lyfter upp sig själv. Slår ner. Det känns inte som en gruva det här, måste jag säga. Det känns som en räls utanför en gruva. Jag slås bara med hängslen. Hallå allihopa. Jag vill lyfta upp och så vill jag slå ner. Aj. Sluta med mig. Ursäkta. Ursäkta, jag vill faktiskt lyfta upp och sen vill jag nu. Slå ner. Wow. Nämnde jag det? Oh Jesus. Det jag vill göra. Fancy pants. Every now and then. Det var min. Nej men. Nej men vad snällt av dig att du. Tack. Men vad är det? Varför får jag pengar för? När jag slår på er så får jag pengar. Undrar om det gör så jag blir starkare på något sätt. Jag vet inte. Bonk, bonk. Ja, alltså jag mår inte alls bra. Nej men det var mitt syfte. Ursäkta. Har ni tittat på mina hängselbyxor? Aj. Au. Mina hängslen. Alala, jag har hängslen. Dalalala. Disco. Jag håller på med de där hängslena. Jo, men det är min grej. Och jag dog till den. Ja. Jag fick minus $400 för att du tvingade mig att dö. Tvingade? Med dina händer. Lalalala, kan jag få dö? Nej, men det här är ju sjukaste jag varit med om. Kan jag döda någon? Jag vill bara... Döda någon! Nej, men... Döda någon! Åh, men... kom igen! Men gud vad du ska hålla jag på! Jag vill hålla på! Döda någon! Åh, oh, Jesus! Jag är rädd för dina poäng, måste jag säga. Åh, nej! Men, hur kul var det där då? Eller hur? Tänk på att alla andra ska ha roligt också. Jag vill ha kul. Ja, nu är du. Tusan. Hängselbyxorna tusan. Kommer. Aj! Au. Varför blir jag alltid påkörd då? Vi är inte Skövde längre, vet du. Nu är vi någon annanstans. Vad håller du på med? Nej. Kom inte dit med dina hängslen och håll på. Ursäkta. Jag blir så less på dig och dina hängslen. Nu är det, huvudrumpa som gäller. Headbutt. Nej, jag säger nej. Jag slog ju på dig. Jag säger nej, det tror jag faktiskt att jag gör. Åh nej, åh nej. Nej men inte den där. Ja, det är synd alltså. Nej men,
Jag Kame. Nej. Sluta med Kame. Din. Kame. Ja, det är synd. Nu är det jag och Itel kvar. Domaren är köpt. Åh. Nej, men nej. Det var de är döda. Nej, det är jag. Jag tror det är så power där för övrigt på hans rygg. Antingen det eller byxor. Rematch. Jag vill ha, jag tycker han var lite rolig. Ja. Fast jag ska köra, business casual. Okej. Okay. Åh. Men jag ska med en soul patch. Då vet man att det är på riktigt, vet du. Yes. Vänta, det byter vi till den där, till Jimmy Fox. Oj, oh, jag kunde byta namn. Kolla. Men gjorde du det? Jag tyckte på den där. Men. Dan. Kul, kul och Dan. Ja, det är kul bra. Kul hela dagen. Här är en kyckling för att den är en liten fegis. Och här är en kanin för att den är hoppig. Ja. Undrar om de har lagt in nya skins, kanske de har. Mm. Jag har bara inte haft koll. Okej, du fick välja förra. Då vill jag välja Bumpertown. Det låter jättegott. Bumpertown. Nu kommer det bli jobbigt, tror jag. Ja. Nu är det jag som är Danne. Nej. Aha. Se det är allihopa. Du som är Danne. Danne, Dannes byxor är långa. Touché. Jag säger touché. Ha, du kan. Touché. Nej. Touché. Men. Åh, touché på dig. Men, kul. Touché. Nej, men. Skulle du bara göra en attack hela tiden? Touché. Jag ger dig mitt touché. Ja, se upp allihopa. Nu kommer jag med mina hängslen. Det kommer. Åh, oh, om man dog den nere. Oj då. Åh, oh, nej. Kul, hörni. Nej. Kick. Au. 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 Touché allihopa. Touché. Jag kan bli lång. Det är det jag sträcker på mig. Det är då det händer grejer. Touché. Touché. Men du, kan du sluta med ditt touchéande? Jag har inte gjort något. Nej, men. Oh, vart är jag? Där. Har du lika kul som ditt namn, eller? Jag lever. Touché. Men touché. Du ska du och jag mötas. Det är mitt mål. Au. Det här var ju jobbigt. Hörni. Kommando, touché. Touché allihopa, touché. Ja. Aj. Nu du. Hur kunde det bli så där? Jag slog hårt. Nu ska vi handskas. Nej, men. Med de hårda handskarna. Au. Jag tycker det här är kul. Ja. Nu du, kom hit. La da da. Hör alltså, du? Hör du där nere? Jag vill bara vara med mina byxor. Yeah. Sträcka på mig. Nej men. Hör du? Hör du där maskerade uppe? Touché. Du? Touché. Nej men. Jag ger dig mitt touché. Inte okej. Okay. Nu ska du nu är det så här. Du och jag. Ja, det är du. Nej men, vad händer? Varför nej men, är jag här nere? Nej men, vad jag? Kvack. Jag kanske dog. Kvack. Jag fick det framstå som att du visste vad du håller på med, kan jag säga. För jag dog också. Ja. På ett mycket mer pinsamt sätt. Du, säg inte det. Säg inte nej. Säg bara kanske. Jag vill döda den här kycklingmannen, känner jag. Ja, han är en riktig fegis. Mm. Du är en chicken. Du är en chicken little. Chicken. Jag visste det. Jag visste att jag kände en stor. Vad gör du här? Kom hit. Nej, men varför är jag här nere? Jag vet inte. Jag vill vara inte där uppe. Mm. Oh. Jag vill bara. Men hur var det man kastade varandra? Jag vet inte. Jag har... Just det kunde man göra. Jag har inget... Det är inte så att jag vet. Har någon plan? Nej, jag har ingen plan. Nej, vad skönt. Det är... Jag vill bara... Det är stort av dig. Men står du i scen A? Det är därför du... Oj. Nej! Danne! Ja, men det var kul. Ja? Du är ute alltså. Jag förlorade $430. Vad tusan har man dollar till som businessman? Jag kan köpa... Vad gör de här två? Varför står de jag tror bara att de är dåliga. Alltså, jag får gå in for the kill här helt enkelt. Det tror jag med. Jag tror på dig. Tack. Fint av dig. Jag tror att du har det här, vet du. Jag tror att du är killen med kollen. Ja, det ser man direkt. Det känns... Aj! Ja, nej men. Okay. Oh. Nej men, upp! Resume! Tillbaka! Jag vill leva! Jag vill leva! Jag glömde bort att man kan göra uppåt hoppgrejen, ja. Ja. Alltså, jag är så dålig mot snäff! Nej men, Fnuff! Kom hit då! Åh, oh, snäff! Oh, jag vill inte dö, men jag vill döda. Åh, kom an då! Kom an, det är ju det eviga svårighetsgraden. Åh, torsé! Alltså, gud. Det här var en farlig bana, ja. Men rolig. Torsé!
Nej, Torsi! Nej men, kom hit! Åh, Torsi! Och du har mitt... Torsi. Men det här uppåt B-grejen, det lärde mig aldrig riktigt. Jag blev sist. Men det pratar vi inte om någon mer, tycker jag. Nej. Det var kul. Ja. Det var... Ska vi byta annat play style? Annat play. Okej. Okay. Ska vi köra slapball? Det tycker jag var kul. Ja. Och då säger jag... kan inte alla vara businessman? Ja. Men jag ska vara... Alla är businessman, men av olika sorter. Ja. Men du och jag, de här får vara... Okay. Eller ska vi vara? Vi kan vara casual, och de kan vara de här. Ja. Banana är de. Han ska vara den här killen, och så ska han vara... Och så ska jag vara... Den där killen. Men byter du mig? Va? Du byter på mig? Ja, men ursäkta. Nej, det byter på mig. Ja. Bra. Då vet vi vart vi har varandra. Ja, det är lila. Ja. Häll lila byxa. Chili chillers. Nu är det... Okej. Okay. Oh. Ska vi köra golf? Eller ska vi köra på open air court? Eller soccer field? Det är den vi har kört förut, tror jag. Ta golf. Golf. Jag är ändå en... Golf. Vi är ändå business, liksom. Ja. Precis. Hallå allihopa! Just det. Nu ska vi se om vi vinner lika mycket som vi vann förra gången. Oj! Oj, just det! Jag ramlade ner i något hål här. Jag tyckte det var fel gubbe. Det var jättedåligt. Men det är inget håll ska... Ja, men vi ska gå rätt håll. Så, det var ju lätt. Ja. Hej allihopa! Det är vi som har kul. Just kul det. På jul. Med Danne och Bera. Ja. Gud vad roligt. Vänta, vart är jag? Så nu, kolla nu. Just ja, det! Ja, just det! Aha! Var försiktiga med ni slåss och nej, gör bättre! Nej! Oh. Alltså, du och din startknapp! Ja, men den är så nära, men ändå så långt borta. Vänta, har de fem? Nej, vi har fem. Vi har fem. De fick, oj, just, stopp. De fick stopp. Just två för att... så kan det gå. Ja. Men gud vad de ska hålla på! Ja, just håller de på mycket. Nu är det våran tur här. Ja, nu ska vi ha det lite bra här. Desto mer vi slår på den, desto mer... slåss på den. Desto mer vi slår på den här marken, desto mer poäng får vi ju liksom. Ja. Två poäng, kom igen! Ja, det får ner marken. En poäng. Okej. Såja. Kom! Nej, men. Det är lugnt, banan. Men bananer också! Kolla nu. Tre! Kolla nu. Kom igen! Åh! Det får ni, det får ni, kom igen! Kom igen! Kom igen! Nej! Amen. En apas. Åh nej! Lika. Hur kan de ha sån tur? Och vi som skicklighet. Åh nej! Det kan vara så ojämnt. Nej. Där har man ner. Nej. Tusan. Vänta, nu då. Okej, vänta. Cell. Knuff. Amen. Nej men, 9 poäng. Jag tror de köper bort. De fuskar. De köper bort sina skador, tror jag. Du menar att de fuskar? Ja. Ja, precis. Definitivt. Det har jag varit säker på hela tiden faktiskt. Ja. Vart är jag? Player 2. Och så, kom igen, nu, player 2. Kom nu. Ja, kom igen. Ja, men kolla. Ja. 8, easy. 9. Nej, PC. Nej. Nej men. Nu. Oh. 5. Du kan få 5. Okej, vänta. Det är så bort kom igen, nej. Så bort den där nu. Nej. Nej. Men gud, det här är ju löjligt. Ja. Utklassning kallas det. Ja, kolla nu. Ja, men, 2 points. Du, nu är det mycket... Och nu säger jag så här. Nu är det mycket tjafs. Stopp. Här. Det är mycket tjafs. Stopp, det är mycket tjafs. Stopp på belägg. Och det gillar inte. Ge mig poängen. 4 poäng. Ja! Nytt! Kom igen. Au. En till, kom igen. Jag flyger bara mellan. Nej. Stoppa den. Jag kan inte göra någonting. Nej, de fick 20 poäng. Va? Oh. Det är helt sjukt. Stoppa den. Oh, mera poäng på den. Jag vill ha poäng. Jag tror inte jag gör någonting. Snuff poängen. Kolla nu, 3. Oh, 3. 4. Nej, tillbaka. Nej. Oh. Men sluta. Oh. Jag har aldrig varit intresserad av sport förut, men nu händer det grejer med nu, mig. Nu jäklar. Nu är det dags. Nu är det dags. 16 poäng. Okej, okay, jag stoppar dem här. Okej, okay, slå bort dem där. Dem. Så, rakt igenom. Ja. Slå dem bara. Slå. 3, 2, 6. Kom igen, 7. Nu. Ja! Just det. Så ska det se ut. Just det. Yeah. Business guy. Åh, jag ville göra 7 poäng. Jag blev 3. Kom igen, 3. Ja. Snyggt. Det är jag som flyger omkring, alltså. Nej, stoppa den. Stoppa den någon. Stoppa den. Nej, nu ska jag börja attackera dem, känner jag. Nu är det dags. Au. Vänta, au. Åh nej. Jag kan inte komma loss. Nej men, åh, jag vill. Åh, gud, så. Jag vill. Okej.
Den minskar lite grann hela tiden har jag noterat, men bara man inte blir slagen, men det blir jag hela tiden, så det är svårt. Är den ner? Okej. Okay. Vart är jag? Ja, jag är där nere. Jag tittar på dig. Så. Åh, gud. Jag tog inte våra namn för. Det gjorde vi ju förut. Fyra. Vänta, nej. Time's up! Time up! Vi vann! Yeah! Ja! Vi gjorde det! Chili! Jag älskar chili. Team chili, banan, det är ju jätteäckligt. Ja, gud. Usch! Vi kör en till, va? Vi kör en till. Vi måste köra en till. Definitivt. Den här gången ska jag ha mitt namn så att jag inte blir förvirrad. Ja, men jag tror att jag är röd faktiskt. Ja. Heter Kul. Vi kör business igen tror jag, för det här är business. Det var det som var själva. Vi kör den här open court. Yes, det är lite av en basketmatch. Nu kan det ju bli förlust. Nu blir det kul. Men kul kommer vi ha. Kul allihopa. Den ska bort från våran ska den bort. Planhalva och över till deras hem. Vad hände? Men det här tänker vi på. Domaren är köpt. Jag tror att det är det faktiskt. Jag tror att det känns som att han är det. Åh, kolla! Nej! Kom igen! En fyra! En apas farbror. Ja, nu. Kolla, snyggt ner. Yes, bara, kolla ner. Ja, just det. Bra. Just det. Du har den rätta knycken. Nej! Bort. Nej, bort. Alltså, jag har aldrig brytt mig så mycket. Ja, om en sport. Om en sport som jag gör idag. Nu blir det viktigt. Bort. Det här är min business. Uff. Ja. Det här är min cash. Sjua! Ja! Haha! Vad säger ni nu? Får smaka på gärna. Vad gjorde jag där för någonting? Jag vet inte. Det blev en pil. Ja. Typ. Åh nej. Yes, kolla här. De har ju ingen chans. Nej, sex poäng. De har ingen poäng. De har inga poäng. Förutom fem. Det är ingen poäng hörni. Det är ingen idé. Lägg ner. Ge upp. Danne sparkar på bollen. Är det okej? Ge upp. Nej, vi ska vara så svårt. Varför måste livet vara så svårt? Jag förstår inte. 9 poäng. Nio. What? 5 poäng. Och kom igen. Man kan tydligen, det fanns en luftattack där man kan slå flera gånger. Är det så? Det måste vi lära oss göra. Ja. Ge mig lite points. Okej, okay, upp med den. Ja. Nej, fel håll. Nej. Va? Skämtar du med mig? Vad händer? Bort. Okej. Bort från mig. Vad var det där? Va? Du gjorde någon special. Gjorde jag? Ja, du gjorde någon pil. Den där ska man göra. Man tyckte hoppa i luften och så tryckte man åt sidan och slog. Gjorde, men vet inte vilken hoppa slag. Hoppa i luften, sidan och slår. Nej, men kom igen. Okej, vänta. Nej, det blev fel. Nu. Nej. Det var jag. My bad, bro. Det finns vissa. Nej, men va? Det kan ha varit jag. Tur. Jag tror att det var jag. Okej, tur. Ja. Men samtidigt inte tur. Kan vi få in med points? In med, kom igen. Nej. Bort från mitt liv. Ut ur mitt liv. Okej. Nej, men kan du få upp den? Kom igen. Nej! Men gud, det kom ju underifrån. Nu ledde ju utklassning här, det tycker jag inte om. Nej. Ja, men stoppa dem. Men vi har vunnit en gång. Snälla, en gång i vinst för Danne. Kan någon stoppa? Jag kan göra mitt bästa för att ha 4 poäng. Kom igen. Jag har en fantastisk vilja att få 1 poäng till åtminstone. Alltså, det där kan ha varit jag. Men där. Okay. När man är i luften så kan man hoppa. När man hoppar så trycker man hoppa och sen bara kan man göra den slagen. Då får man in jättemånga. Men gud vad den. Nej, nu tycker jag att det här. Nej, oj, det var jag. Ja men vi vann ju förra. Ja.
precis. Tycker jag. Och den här räknas väl inte? Nej, riktigt. Varannan räknas. Den här räknas inte. Men det här, vi kör en till, va? Mm. Och då kör vi en sista banan. Ja. Och då kör vi Soccerfield. Och nu, det är nu kommer de få det, ångra. Nu kommer de få skämmas. Allt de har sagt. Ja, eller hur? Ja, ja, men gud. Nej, men gud. Nej. Ja, det blir ett, va? Det blir ett bra. Okej. Okej, vänta. Kan du hoppa? Ja! Kolla nu! Ja! Nej! Nästan! Men, kom igen! Kolla nu! In med bollen i mål! Nej, men! In med bollen i mål! Nej, men in med bollen i mål då, för tusan! Oj! Vänta, kom tillbaka! Kolla nu! Ja! 4 poäng! Nej! Nej. Så nära, men ändå så långt borta. Kolla nu, jag kickar. Ja. Kolla! 12 points! 13 points! In. 14 points! Ja! Ja, just det, bananlaget. Hur känns det då? Hur banan. Kul är det att vara en banan egentligen? Ja, kolla. Exakt. Det där var du. Ja. Nej, okej. Okay. Över dit, Skaren. Bananer. Bananer. Ja. Världens kanske äckligaste frukt. Kolla nu! 5! Nej, nästan. Men det var snyggt. Ja. Ja, kolla nu. Ja, jajamän. Kom igen. Jajamän. 5 points. 1 points. Och 2. Danne är med. Jajelåda. Yes. Just det. Danne är med. Ja. Danne är med hela dagen. Nej. Hela dagen med Danne. 13. 13. 1. Åh nej. Okej. Okay. Det är bra. Det här är så himla intensivt så det är galet. Ja. Och älskar den här sportbiten, alltså det här var jag ska gjort fler såna här grejer tycker jag. Alltså fler såna minigames. Jo, verkligen. Kolla. Ja, det är en etta tror jag. Men vad gör du där borta? En dock. Bättre en främling. En 0 det 19-1 mina vänner. Kom igen då. In med bollen i mål. Nej, ja, det var självmål, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Jag skäms inte ens. Nej. Jag skäms inte ens. Nu skäms jag lite grann. Oj, nu skäms jag också. Det där hade jag alltså målvakt. Jag går upp på lite grann. Målvakt. Jag är målis. Nej. Nej. Men vad i hela friden är det som händer egentligen? In med bollen i mål. Vi fixar. Jag är med här. Över. Nej, men det var det hela friden. Nej. Ja, det är lugnt. Det är ändå 25. Det är lugnt. Ja. De har 6. Kom igen. In med bollen i mål. Nej. Min boll. Kul. Det är lugnt. Det är som Nej men, jag slog åt höger. Vad i hela friden tror de att de håller på med egentligen? In med bollen. Ja men sluta. Det var då. Okej, det är bara självmål just nu. Så jag, kolla nu. Nej men. Yes. Snyggt. Just det. You got it. Jajamän. Och upp på printen. Fightas! Nej. Vi ska slåss om vem som har rätt i allt. Framförallt livet. Ja. Nej. Nu, bort. Nu är det lite för allvarligt här för att jag ska ha kul. Nu tycker jag att det blev lite läskigt. Precis. Här. Det tycker jag inte. Vi är ändå här för att alla ska ha roligt. Ja, och jag har inte roligt just nu. Och ditt namn lever inte upp till det du upplever just nu. Nej, precis. Oh, är det där? 5! What? Åh, det är rätta. Gud. Kolla nu. Kom igen. Upp. Jaha, 2 mål till landet. Kolla nu. Jag vill skicka iväg de här killarna. Nej men, det var det hela. Ja, vi vann! Yes! Åh, så chef. Så boss. In med bollen i mål. Och de blev någon sorts korv. Du gjorde 24 mål, jag gjorde 0 mål. jag tycker att du var duktig ändå. Ja, tack, fantastiskt duktig. Tack. Men hörni, vi gör så här. Ja? Vi avslutar den här videon här. Yes. Det var kul att hoppa in tillbaka igen. Jag kan verkligen inte vänta. Jag hoppas att de gör fler karaktärer. Ja. Det känns som det och som ska till mode liksom. Ja, jo, för det här är ju skitkul. Jag har verkligen inte andra moden så här. Ja, men det är kul att köra, men jag är så dålig för att jag har ju inte en till kontroll. Vi har en Xbox-kontroll. Det är skillnad. Yeah. Det är svårt att skillshotta. Ja. Yeah.
Vilket jag i och för sig inte skulle kunna göra heller, men nu kan jag skylla på det. Det är ju fantastiskt bättre. Det är bra. Det är härligt att du har en utväg. Jag fick ju många mål i alla fall. Ja, det här var fantastiskt. Ja, jag tycker det är jättekul. Ja. Tack så mycket titta. Till nästa gång. Det är jag som Danne. Det är jag som är Captain B. Och hej då! Hej då!